Fyra nyheterna. Det värsta ovädret på flera år härjar just nu i södra Sverige. Myndigheterna råder alla som kan att stanna inomhus ikväll och i natt. Tidigare ikväll körde tåg in i ett träd mellan Helsingborg och Kristianstad. Ingen ska ha skadats, men räddningstjänsten och banpersonal har för en stund sedan fortfarande på att leta efter tåget, och sökandet har dragit ut på tiden på grund av risken för nedfallande träd. I Malmö har flera byggnader skadats under kvällen och delar av centrala Helsingborg har spärrats av.